God kväll, varmt välkommen till sommarmötets fredagkväll. Välkommen till det här seminariet som vi kallar för Nöd och nåd. ELM:s utsända berättar. Det blir en kväll som handlar om vår utlandsverksamhet. Och vi har utsända på plats här hemma som kommer att berätta och ge inblickar i deras vardag. Och kunna berätta också lite om dels vad som har varit under våren och vad de ser framför sig. Det kommer vi att få lyssna till och så kommer vi att avsluta kvällen med ett litet samtal. Vi kommer också få lyssna till några sånger och ett vittnesbörd från Anna Nord som har varit vår volontär i Peru under det gångna året. Och så kommer vi att få alldeles snart en predikan av Stefan Ekström. Jag heter Daniel Ringdahl, jag är missionsledare för ELM och kommer att leda den här kvällen. Du är varmt välkommen med var du än befinner dig. Vi är inte så många här på plats, men vi är tillsammans. Vi börjar med att be. Kära gode himmelske far, tack för att vi får lov att mötas i ditt namn. Tack för att vi hör samman, oavsett var vi befinner oss någonstans. Oavsett varifrån vi kommer, vilken bakgrund vi har, vilken ålder vi är i, eller vilket land eller vilken stad eller vilken plats på jorden vi än befinner oss. Tack för att vi alla får lov att höra samman i tron på din son Jesus Kristus. Tack för att du leder och bär oss genom såväl nöden som i de glada stunderna. Nu ber vi dig att du kommer med din heliga ande och att du delar gemenskapen med oss ikväll. I Jesu namn. Amen. Det är en underbar kväll här på Strandhem. Solen skiner och det är grönt och vackert. Men nu ska vi få lyssna till en predikan. Stefan Ekström ska få lov att förkunna, så jag lämnar över till honom. Ja, tack så mycket för den välkomsthälsningen. Underbart att få vara här på Strandhem med detta fina, härliga väder. Låt oss fortsätta med att be. Tackar dig kära himmelske far för att vi får vara här. Och så många människor som är med oss ute i sina stugor och hus eller i bilen eller var vi än är. Tack herre för att du vill vara oss nära just nu. Och du vill tala ditt ord herre. Tack för att det är levande och kraftigt. Tack för att det talar om ditt hjärta som bultar för hela mänskligheten. Tackar dig för den nöd som du bär i ditt hjärta för alla människor. Jag tackar dig för den nåd, denna väldiga nåd som du har visat oss genom Jesus Kristus. Jag ber att du skulle öppna ditt ord för oss denna kväll, herre. Jag ber att du skulle förmedla det till var och en. Du ser vad vi var och en behöver just nu. Du ser också vad du har lagt på mitt hjärta, herre. Hjälp mig att förmedla det på ett sätt som kan förstås och uppfattas och tas emot och föras vidare. Vi förtröstar på din nåd och din heliga andes ledning. Tack herre för ditt ord. Öppna det för oss idag och öppna du våra hjärtan för det också. Amen. Vi ska stanna en liten stund inför några verser från Romarbrevets 10:e kapitel. Från vers 1 till 17. Jag läser. Det är Paulus som skriver: Bröder, mitt hjärtas önskan och min bön till Gud för dem är att de ska bli frälsta. Jag kan vittna om att de har en iver för Gud, men de saknar den rätta insikten. De känner inte rättfärdigheten från Gud utan försöker upprätta sin egen rättfärdighet och därför har de inte underordnat sig rättfärdigheten från Gud. Kristus är lagens fullbordan till rättfärdighet för var och en som tror. Mose skriver om den rättfärdighet som kommer av lagen. Den människa som håller buden ska leva genom den. Men rättfärdigheten som kommer av tron säger: Fråga inte i ditt hjärta vem ska stiga upp till himlen, alltså för att hämta ner Kristus. Eller vem ska stiga ner i avgrunden, alltså för att hämta upp Kristus från de döda. Vad säger den då? Jo, den säger: Ordet är nära dig, i din mun och i ditt hjärta, alltså trons ord som vi predikar. För om du med din mun bekänner att Jesus är Herren och i ditt hjärta tror
att Gud har uppväckt honom från de döda ska du bli frälst. Med hjärta tror man och blir rättfärdig. Med munnen bekänner man och blir frälst. Skriften säger, ingen som tror på honom ska stå där med skam. Här är ingen skillnad mellan jude och grek. Alla har samma Herre och han ger av sin rikedom till alla som åkallar honom. Var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Men hur ska de kunna åkalla den som de inte har kommit till tro på? Och hur ska de kunna tro på den som de inte har hört? Och hur ska de kunna höra om ingen predikar? Och hur ska några kunna predika om de inte blir utsända? Som det står skrivet, hur ljuvliga är inte stegen av dem som förkunnar det goda budskapet? Men alla ville inte rätta sig efter evangeliet. Jesaja säger, Herre, vem trodde vår predikan? Alltså kommer tron av predikan och predikan genom Kristi ord. Herre, tack för ditt ord. Välsigna det på våra hjärtan. Amen. Ikväll vill jag att vi stannar inför två stycken punkter. Paulus har nöd för den som vet väldigt mycket men missat den väldiga nåden. Och den andra delen, han har också nöd för den som inte vet någonting om denna väldiga nåd. Låt oss ta en liten bakgrund. Paulus lever i en tid då han som före detta farisé gör upp med sin judiska traditionella tolkning av Gamla testamentet om att lagen och de äldstes stadgar var den enda vägen till frälsning. Romarbrevet är en viktig och grundlig redogörelse av den kristna tron. För att förändra ett invant sätt att tänka så krävs pedagogik och intellektuell skärpa. Och det får vi verkligen prov på när vi läser Romarbrevet. Med övertygande argumentation visar han på betydelsen av vad Jesus Kristus har gjort och hur man ska förstå det. Han placerar in Jesus och det han har gjort i Guds frälsningsaktion för alla människor och visar på att lagens väg är stängd och att alla människor är syndare och under Guds fällande dom i sig själva. Men alla förklaras rättfärdiga som en gåva av hans nåd därför att de är friköpta av Kristus Jesus. Och det är detta som är denna väldiga nåd som Paulus får vara ett redskap om att uppenbara för oss även idag. Alltså är lagens väg stängd eftersom Kristus är lagens fullbordan till rättfärdighet för var och en som tror. Det Jesus gjorde, det var liksom en fullständig uppfyllelse av Guds lag. I avsnittet som vi har lyssnat till så förstår vi att Paulus då har den här nöden för dem som vet väldigt mycket men missat den väldiga nåden. Man kan lätt få en bild av Paulus som en person med väldigt klara åsikter. Så här är det. Saker och ting ska vara så här. Utan så mycket hänsyn till vad andra tycker och så mycket känslor. Men i Romarbrevets 9 och 10 så möter vi en Paulus som har en mjukare sida. Helt öppet visar han sin känslosamma sida. Hans innerliga nöd för sitt älskade folk kommer fram. Vi läser i 9:1-3. Jag talar sanning i Kristus, jag ljuger inte. Mitt samvete betygar i den helige ande att jag har stor sorg och ständig vånda i mitt hjärta. Jag skulle önska att jag själv var fördömd och skild från Kristus istället för mina bröder och mina landsmän efter köttet. Och han fortsätter i kapitel 10, vers 1. Bröder, mitt hjärtas önskan och min bön till Gud för dem är att de ska bli frälsta. Han talar alltså om sitt eget folk som har så mycket kunskap. Han brinner av kärlek till sitt folk. Han skulle till och med vara beredd att själv gå förlorad om det hade kunnat hjälpa dem. De vet så mycket, de har så mycket, de har fått uppleva så mycket, de har ärvt så mycket. Men tyvärr har de missat poängen. Att Jesus Kristus är den efterlängtade Messias som alla gick och väntade på. Han är den väldiga nåden personifierad. Offren
i templet fortsatte även efter att Jesus hade dött och uppstått. Hur är det med oss? Vi har också fått del av evangeliets förkunnelse och fått smaka och se att Herren är god. Har vi missat poängen? Poängen med att varje dag få ta emot denna väldiga nåd som flyter från korset på Golgata och ur den tomma graven som visar att Kristus verkligen är uppstånden. Den här väldiga nåd, den vill ge Guds rättfärdighet till var och en som tror. Den vill visa oss att Gud inte är arg på oss. Att det inte finns en fällande dom för den som är i Jesus Kristus. Han är min rättfärdighet. Hur det än är med min kristendom så är det väl med min rättfärdighet, för den är Jesus själv. Denna väldiga nåd vill fylla oss med en sån glädje och en sån frid som inget på jorden kan ge. Genom honom får jag ha syndernas förlåtelse och genom honom får jag ha evigt liv. Detta får vi inte missa, vänner. Och Paulus har en sådan nöd för dem som har fått uppleva så mycket, som kan så mycket och som har så mycket. Men han har också en väldig nöd för dem som inte vet någonting om denna väldiga nåd. Ska vi dricka lite, för det är torrt. Nöd för den som inte vet någonting om denna väldiga nåd. Paulus fick uppleva en ny era, en ny tid. Löftet till Abraham om att i honom alla släkten på jorden ska bli välsignade började uppfyllas. Guds räddningsplan för alla folk genom Jesus Kristus gick in i en ny fas. Det innebar att det nya Israel, Guds församling på jorden, skulle vara det redskap och den kanal som Gud använde. Det genetiska Israel hade all kunskap och all erfarenhet och alla löften, men saknade insikten, säger han. I den nya tiden finns ingen skillnad på greker och judar. Alla har möjlighet till samma Herre. Var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Det är en profetia från Joel. Och den får en ny betydelse för den kristna församlingen. Det handlar inte bara om judarna. Det handlar inte bara om Israel. Det handlar om alla folk. Och det tog ett tag för apostlarna att få upp ögonen för detta. Profetian från Joel upprepas och får en förnyad fördjupning och tillämpning. Även folk som inte tillhörde Israel får del av detta löfte. Och Paulus använder ett kedjeresonemang som han börjar. Hans retoriska frågor är aktuella även idag. Han tar sitt avstamp i Joels profetia. Hur ska de som inte har hört någonting kunna, för det första, åkalla den de inte tror på? Och för det andra, tro på den de inte har hört talas om? Hur ska de kunna höra någonting om ingen predikar eller berättar för dem? Och för det fjärde, hur ska någon kunna predika om ingen blir sänd? De retoriska frågorna ställs även till oss idag. Det nya Israel, Guds församling. Till människor som inte vet så mycket om denna väldiga nåd. Hur ska de kunna be till honom? Hur ska de kunna tro på honom? Hur ska de kunna höra någon predika om inte någon blir sänd? Nya testamentet visar att vanliga kristna som lever sina vanliga Kristusliv bland dem som inte hört sprider kunskapen och erfarenheten av Jesus Kristus. Nya testamentet visar också att där det inte finns tillräckligt starka självutbredande församlingar så sänder andra församlingar förkunnare som har till uppgift att berätta om Jesus Kristus och om denna väldiga nåd Gud visat alla människor. Dessutom
talar Nya testamentet om ett ansvar för detta nya Israel. Det är inte ett individuellt ansvar på det sättet, utan det är ett ansvar för församlingen. Att uppdraget och nöden, den ska han ha lagt ner i församlingen genom evangeliet. Nöden för alla människor bär han i sitt hjärta. Och genom evangeliet så förmedlar han denna nöden till dig och mig som är en del av hans församling. Det blir som dominobrickor där den ena faller ner och nästa faller ner och nästa faller, och så blir kedjereaktionen naturlig. Jag såg någon bild i någon tidning nu för någon vecka sedan där man försöker bryta den här smittorisken med corona. När någon stiger åt sidan, när dominobrickorna faller, då faller det inte vidare. Tvärtom nu då i vårt sammanhang. Vi får vara en dominobricka där evangeliet har träffat oss. Låt oss inte stiga åt sidan så att inte dominobrickorna kan fortsätta att falla. Billigt talat så behöver vi falla på knä inför Herren och låta det få lov att bli en dominoeffekt för oss var och en ut över hela världen. Där Kristi församling faller på knä inför honom som verkligen är herrarnas herre och kungarnas kung. Låt oss inte stiga åt sidan i denna dominobrickspelet. Den reaktionen får vi föra med oss. Den har vi fått ta emot från dem som har undervisat oss. Och vi får ge den vidare till nya generationer, till nya folk, till nya länder. Genom evangeliet får vi upp ögonen för denna kärleksfulla virusepidemi som han vill sprida till alla människor. Låt oss sammanfatta. Paulus hade nöd för dem som vet väldigt mycket att de ska missa. Att om man med sin mun bekänner att Jesus är Herren och i sitt hjärta tror att Gud uppväckt honom från de döda, ska man bli frälst. Tänk om ELM även i fortsättningen ska få lov att vara med i detta fantastiska uppdrag att få sända budbärare både till dem som vet mycket, det du kan få börja med det är att få ta emot denna väldiga nåd för dig själv. I ditt liv. Och låta den få verka kärlek genom Jesus Kristus. För din egen del. Men också sen be att han som är kungarnas kung och herrarnas herre sänder personer både till dem som vet mycket men också till dem som inte hört något alls. Ära vara Fadern och Sonen och den helige Ande. Så som det var av begynnelsen, nu är och ska vara, från evighet till evighet. Amen. Och med Paulus talar om och som blir synlig i det Paulus skriver. Den nöden är ju någonting som har fått bära också vår organisation under hela den tiden som vi har funnits. Nöden för att fler människor ska få lov att upptäcka nåden hos Herren Jesus. Och därför har ELM sänt arbetare ut i Guds rike i Sverige och till olika delar av världen för att förkunna den väldiga nåden hos Jesus. Tack för påminnelsen.
Nu ska vi få lyssna till två sånger. Det är Anna Nord som ska sjunga. Och hon har varit volontär i Peru under det senaste året. Hon kommer också få dela ett vittnesbörd med oss, men det kommer mot slutet. Nu lämnar jag över till Anna. Jesus, du är världens ljus. Ljuset är starkare än mörkret. Jesus, du är verklighet och sanningen är starkare än lögnen. Jesus, förtvivlan, ångest och betryck. Mitt i motgång och i svårighet kommer du med liv. Kommer du med liv. Jesus, du är kärleken och kärleken den övervinner. Jesus, du är världens hopp och hoppet är starkare än döden. Jesus, det är bara du som räddar från förtvivlan, ångest och betryck. Jesus, det är bara du som räddar från förtvivlan, ångest och betryck. Mitt i motgång och i svårighet kommer du med liv. Kommer du med liv. Sanidad será lo que me hace revivir.
quiero celebrarte y danzar a ti en amor. Si el mundo te conociera, danzaría igual como lo hacemos hoy. Cantaré de tu amor por siempre. Cantaré de tu amor por siempre. Cantaré de tu amor por siempre. Stort tack Anna för de två sångerna. Om du precis har kommit in i sändningen så lyssnar du till ELM:s utlandskväll, den här första kvällen i ELM Syds sommarmöte. Temat för kvällen är nöd och nåd, våra utsända berättar, och det övergripande temat för helgen är väldig nåd. Det är ju annorlunda tider och det visar sig inte minst i att vi är så få här på plats och ni sitter hemma och följer det här. Vi hade såklart önskat att vi hade kunnat träffas och haft den här dagen som vanligt. Men nu är det som det är. Och det har i alla fall den fördelen med sig, om man ska lyfta fram någonting som är positivt i det, att vår utsända faktiskt är hemma och kan vara med på plats här. Och vi vill ta den chansen och låta dem berätta. Ni är många som följer dem i bön, i information och på olika sätt. Och nu har vi möjligheten att få höra dem själva berätta. Först ut är Kerstin Nilsson, vår mångårige missionär i Kenya. Hon ska få lov att börja berätta. Tack för det. Jag ska alltså berätta om Kenya och lite av vad jag ser och vad jag har hört som händer där. Innan jag går in på något mer så vill jag be er fundera på en fråga. Om jag säger Nakuru, vad kommer era tankar då? Ni får gärna dela med varandra om ni sitter några stycken tillsammans. Nakuru, en stad i Kenya, den fjärde största staden. En av de städer i Afrika som växer allra mest. 700 000 invånare. En viktig centralort för jordbruket i området. För handel, turism, utbildning. Jag hoppas att du har en karta nu på din skärm. Och då kan du strax nordväst om Nairobi se en markör där Nakuru är. Det är en röd markör. Och det står Nakuru där. Då vet du ungefär var i Kenya vi rör oss. Faktiskt i den västra delen. Även om det är lite nära centrala delarna. För ELCK, Evangelisk-Lutherska kyrkan i Kenias del, så tittar vi på församlingsarbetet, kyrkan i Nakuru. Arbetet där startade i slutet av 80-talet, vad jag kan förstå. 1988 for en evangelist dit och så småningom bildades det en församling. Jag misstänker att en och annan av er, när jag frågade om Nakuru, så sa ni Nakuru-projektet. Gå för Nakuru. Be och ge. 1995-96 startade det projektet med mål att bygga ett kyrkcentra i Nakuru. Det arbetet startade 97 och har sen så småningom blivit nästan färdigt. 2003 startades det andra arbetet som ELM har varit med i Nakuru. Ett gatubarnsarbete som vi känner vid namn Bethesda. Det arbetet fortgår och numera finns det ett litet rehabiliteringscentrum utanför själva stan.
Från att ha varit en församling i början på 1990-talet har arbetet i kyrkan i Nakuru utvidgats till att numera ha 7 eller 8 församlingar. Upp mot 10 om man räknar med ett område på ett par mil utanför. Men som så ofta när människor är tillsammans så blir det konflikter. Och likadant är det i Nakuru och har varit. Redan när kyrkocentret byggdes så var det konflikter där. Och som en av våra kyrkoledare sa, där som det finns tillgångar och resurser, där blir det ofta konflikter. Vi har Bethesda, vi har kyrkocentret. Sånt är sånt som lätt leder till konflikter eftersom olika personer vill ha tillgång till det, vill kunna styra över de resurserna. Jag arbetar i ett team, en grupp som jobbar med freds- och försoningsfrågor. Och vår huvudaktivitet är en workshop som vi kallar Helande Workshop. Vi har varit i Nakuru vid ett antal gånger. Vi har haft en workshop, dels riktad mer mot etniska olika grupper. Eftersom Nakuru som stad bebos av många olika etniska grupper. Men också för att hjälpa församlingen och pastoratet att överbrygga de motsättningar som har funnits. Vi har också i några få tillfällen samlat ledare, kyrkoäldste och församlingsarbetare för att prata sig samman för försoning. Och ledare har tagit i hand och förlåtit varandra. Men det har inte dröjt länge så är det problem igen. Och så kan det lätt vara i ett sammanhang där man inte alltid har så kanske stark individuell ställning. Där man inte bara vågar stå emot när folk säger men vi har valt dig. Du ska ju göra det här och det här och det här. Vi står bakom dig. Du ska inte gå med på det andra. Men detta hänger också samman med kyrkans problem i ett större sammanhang. Kyrkan i Kenya, den lutherska kyrkan i Kenya, har länge plågats av konflikter och olika grupperingar. Nu kan jag höra några av er så säger ni, ja men var det inte en försoning som blev där i Kenya? Var det inte så att de kom samman? Jo, det är helt sant och riktigt. Det gäller det nationella. Kyrkan har enats under en gemensam ärkebiskop. En som jag tror har gott förtroende hos olika sidor och olika grupper. Men fortfarande lider kyrkan av dubbla ledarskap i en del av stiften. Om vi återgår till kartan så kan ni titta på en linje som är lite kraftigt grön och nästan neongrön från Turkanasjön söderut. Och den möter en annan linje som är svart och sen möter den en annan linje som är blå. Allting till öster om den linjen är ett och samma stift. Det är alltså geografiskt nästan hela Kenya. Och det säger lite grann om svårigheterna att administrera och leda ett sånt stift. Lägg där till delade uppgifter och uppdrag i ledarskapet. Och dessutom nu 2 stiftsledningar. Då kan ni själv tänka att det kan vara ganska svårt. Ett annat stift där vi också har dubbla ledarskap fortfarande är Nyamira. Och Nyamira är ett väldigt litet stift. Det delades av ifrån det sydvästra stiftet. Och Nyamira stift finns som en liten sträcka mellan den blå och den rosa eller röda linjen. Och sydvästra stiftet som då var liksom moderstiftet. Det finns mellan den turkos och den lila och den rödrosa linjen. Då har ni lite bilder av. Och de här är alltså medlemsmässigt större. Men geografiskt betydligt mindre. I sydvästra stiftet hade man också 2 biskopar. Men den ena var vald och aldrig installerad som biskop. Och där har man lyckats ena och vad jag kan förstå komma samman under ett gemensamt ledarskap. Och i vissa lägen till och med satt ner foten och försöka få ett arbete som fungerar.
en konfliktsammanhang när man har dubbla ledarskap i nivån ovanför, så blir det lätt så att man vänder sig till den ledaren som man liksom står med. Men det kan också mycket väl vara så att om inte man får det stödet från den ledaren så som man hade tänkt, ja, då söker man stöd hos den andra. Och det gör att sådana konflikter som har förgreningar till andra nivåer, de är väldigt svåra att lösa. I centrala stiftet finns det ett förslag att man på grund av storleken ska dela på stiftet så att man får två stift. Men så som jag har sett det så har det inte bidragit till någon lösning precis, utan snarare kanske ökat på det. Jag nämnde att vi jobbar med försoningsarbete. Vi använder ett koncept som kallas för helande av hjärtan, förvandling av nationer. Tidigare så kallade vi det healing of wounds, av etnic conflicts, helande av såren efter etniska konflikter. Konceptet är väldigt bra, och du som kanske vill veta mer om det kan söka upp på internet LM Syds hemsida och söka upp glada nyheter. Det är 4 program som totalt sett ger en kort sammanfattning av det här konceptet. I kortet kan vi säga att vi skapar till Guds avbild. Även våra relationer är menade att vara en reflektion av Gud. Eftersom Gud har skapat både dig och mig, så är både du och jag viktiga för honom. Och det innebär att om vi har en konflikt så kommer Gud att vara sårad när jag sårar dig. Och Gud kommer att vara sårad när du sårar mig. Men det goda, om vi går ett stort steg fram i den undervisningen, är att Jesus har burit all den här smärtan. Jesus har burit bördan. Vi läser om det i Jesaja 53. Jesus kallar oss att komma till honom med våra bördor. Vi får lägga av det som gör ont där. Även det som någon annan har förorsakat hos oss. Jämför Matteus 11:28. Jesus vill att vi förlåter så som han har förlåtit. Han vill att våra relationer till varandra ska vara goda. Jag brukar ofta använda ett kors. Det är ett stort fint kors framför mig här med blommor. Men jag har ett litet träkors här. Liksom vi har en relation till Gud, så har vi också en relation till våra medmänniskor. Och det hänger samman. Och skulle jag ta bort relationen till medmänniskorna, så är det inte längre ett kors. Alltså, Gud bryr sig om våra relationer sinsemellan. Därför att det är en del av det som finns i avbilden av honom. Våra relationer till honom och våra relationer till varandra ska vara i ordning, så att Guds avbild kan ses i våra liv. Han vill att vi ska förlåta varandra så som han har förlåtit oss. Den gruppen som jag jobbar i, som arbetar med fred och försoning, Lutheran Healing Spring Ministries, är en liten grupp inom kyrkan men ganska fristående. Och vi arbetar i princip i 2 riktningar. Dels inom kyrkan, mot sådana konflikter eller i sådana konflikter som jag nämnde i Nakuru. Men också i sådana konfliktområden där det är olika etniska grupper som står emot varandra. Man pratar ibland om etniska hotspots. Och det finns många sådana i Kenya. Vi har ännu ett år drygt kvar till nästa val. Men redan nu är kampanjerna stora och kraftiga för nästa presidentval 2022. Och ofta så är det så att de här olika etniska konflikterna utnyttjas för att dra sig fram, för att få en position. Redan i fjol så var vi i ett område tillsammans med vår systerorganisation Way of Peace, i ett område längst till i väster. På kartan kan du se det, nära Uganda-gränsen. Det står Kitale
du har Bungoma. I det området bort mot gränsen där. Där var vi. Nära berget Mount Elgon. Vi hade ett par workshops tillsammans med Way of Peace. Och det var mycket starkt att få sitta med i den del av workshopen som kallas Minister Time. Eller Repentance Time. Alltså tid för ånger och bön om förlåtelse. Och höra hur olika representanter för de olika stammarna bad varandra om förlåtelse. Men det absolut starkaste, och det som gjorde att det blev knäppt tyst i salen, det var när en av pastorerna, männen i sabbatgruppen, bad om förlåtelse från sina andra klanbröder. Där fanns problemet. Kanske inte så mycket mellan de olika etniska grupperna, men inom en viss etnisk grupp och de olika klanerna, de olika grupperna inom den gruppen. Det är starkt att se när man får ta varandra i hand, kramar om varandra och säger jag förlåter. Vi har också försökt att komma upp i nordvästra stiftet. Det har du till väster om Turkanasjön som är som en lång blå rand norrifrån och neråt. Där är bara ett namn Kakuma där det finns ett stort flyktingläger väldigt långt norrut. Men Bungoma är en sydlig del av nordvästra stiftet. Där finns många olika grupper som, alltså etniska grupper som gränsar till på gottstammen. Och vi har i flera omgångar blivit ombedda att ha undervisning och fredsarbete i gränserna mellan de här olika folkgrupperna. Vi har varit en gång i Turkana som är en grupp som bor strax norr om en del av på gott. Men det finns många fler. Och någon gång så sa sekreteraren i nordvästra stiftet. Jaha, meddela bara när ni kommer och hur länge ni stannar. Så ska vi fixa en hel del för det. Så det finns arbete att göra. Om man då tittar framåt. Jag nämnde fredsarbete i Mount Elgon. Vi har också haft planer på Southwest Diocese, sydvästra stiftet. Att ha en ledarträning där som en del av försoningsarbetet inom kyrkan. Tyvärr kunde vi aldrig komma igång med det eftersom corona kom emellan. Liksom för Mount Elgon-arbetet. Det finns lokala behov av medling. Och som jag nämnde, nordvästra stiftet. Där finns en stående inbjudan i området i nordvästra stiftet. Vi nämnde kyrkan som helhet. Kyrkan som helhet har försonats under en gemensam ärkebiskop. Men det finns ett mycket stort arbete, mycket stora behov för att återställa en god fungerande struktur, administration, finansiellt. Vid årsmötet 2019 i december så bestämdes det att man skulle ha ett nytt årsmöte 2021. Och då skulle alla stiften ha finansrapporter med som skulle vara reviderade. Bara det att man behöver begära det och bestämma det visar lite grann av hur pass mycket som saknas. För egen del var jag ombedd av Sydvästra stiftet att hjälpa till att få igång bokdistributionen från bokförrådet som är på Iterio. Det blev inte heller möjligt på grund av corona eftersom jag lämnade i maj. Man kan ha funderingar på om missionernas arbete behövs i Kenya. Jag tror inte att ELCK skulle dö ut eller ramla ihop om inte missionernas arbete gjordes där. Men jag tror det finns mycket vi kan göra. Bland annat det som jag har nämnt, undervisning av olika slag. Jag tror jag ska stanna där. Skulle någon vilja fråga något så får ni väl försöka söka upp mig någonstans. Tack så mycket. Stort tack Kerstin för den informationen. Det är en välsignelse att få lyssna och få höra dina berättelser. Och som Kerstin var inne på, vill du veta mer så gå in på ELM Syds YouTube-kanal och sök upp Glada Nyheter. Där finns 4 program där Kerstin samtalar med ELM Syds och ELMs anställd Johnny Bjurmo om bland annat det här. Vi förflyttar oss, vi byter världsdel från
Afrika till Sydamerika. Vi ska till Peru där ELM har funnits under ett antal år och vi ska få lyssna till Håkan Ekström som har varit med sin hustru Sinica och två av sina barn i Piura i norra Peru. Han ska få berätta lite om arbetet där. Ja. Jag har bott i Piura, en stad i norra Peru, från januari 2019 och fram till april i år. Då jag arbetat där som missionär för ELMBV tillsammans med min fru Sinica som Daniel nämnde. Det har vi gjort två gånger tidigare, så vi är självgående i kulturen och det spanska språket. Det har varit en välsignad tid då vi känt att vi har fått gå i beredda gärningar. Vilket jag tror har sin grund i förbön. Och den vill jag tacka för. Tack för förtroendet att få åka. Som nämndes, våra två yngsta barn har varit med oss den här gången. Tindra, 19 år, har gått på gymnasiet via en skola söder om Kalmar. Och Thea, 13, har gått halva sexan och hela sjuan via Sofia Distansskola i Stockholm. Och så har hon haft förmånen att ha Anna Nord som handledare på plats i Piura. Det är vi väldigt glada för att Anna har varit med oss. I staden Piura bor det knappt 500 000 personer. Det är den femte största staden i landet. En väldigt varm stad med temperaturer uppåt 40 grader sommartid i januari-februari. Och aldrig under 20 på vintern i juli-augusti. Det är torrt klimat. Staden ligger i en öken cirka en timmes bilväg från kusten. Och vi bodde bekvämt i en modern lägenhet i centrala Piura med gångavstånd till kyrka, affärer och andra bekvämligheter. Vi jobbade delvis i församlingen och delvis mot våra missionärskollegor Chiclayo, Lisa och Hjalmar Unosson. Jag hade också regelbunden kontakt med kyrkans ledning i Chiclayo. Förutom Anna så hade vi tre danska volontärer som hjälpte till i kyrkan och kaféet där i Piura. Och de behövde regelbunden handledning och stöd. Nu vill jag tala lite grann om arbetet i Piura. ELM har haft missionärer där i ungefär 8 år med lite olika insatser, främst av danska missionärer. Den sista i raden var Steffen Madsen som flyttade dit augusti 2016 tillsammans med sin peruanska fru Kate och deras dotter Lea. Deras vision för arbetet var att få starta ett studentcafé i centrala Piura nära universiteten och därigenom knyta kontakt med ungdomar så de på ett naturligt sätt skulle hitta in i församlingen. De har lagt ner väldigt mycket tid, energi och kraft för att få detta att fungera. Och det ska de ha en eloge för. Vi fick i höstas ta emot 3 nya medlemmar till församlingen. Varav 2 varit tätt knutna till kaféet och ungdomsgruppen. Arbetet i församlingen som jag varit en del av bestod bland annat av bibelstudier för ungdomar och för vuxna och söndagsgudstjänster. Vi hade regelbunden kontakt med 7-8 ungdomar som kom till samlingarna. Till söndagsgudstjänsten kom det ungefär 10-15 personer. Jag nämnde café. Det har varit igång under hösten. Och det engagerade de danska volontärerna och 2 ungdomar från församlingen som hjälpte till. Man serverade olika sorters kaffe, bakelser och olika juicer med mera. Caféet besöktes av cirka 150 ungdomar i veckan. Och öppettiderna var kvällstid. Eftersom föreläsningarna på universiteten slutade vid den tiden. Målgrupp var studenter som behövde träffas centralt i stan för att umgås, spela sällskapsspel eller kanske plugga. Syftet var som sagt att skapa kontakt så att de lättare skulle komma med på samlingarna i kyrkan. Jag tror kaféet gav ungdomarna en tillhörighet. Många ungdomar kommer från familjer som inte fungerar så bra. Det har ofta svårt att våga lita på vuxna människor. På grund av tidigare negativa erfarenheter. För dem innebar kaféet en chans till att få koppla ner och bara vara i en kravlös tillvaro. Uppenbarligen var det något som de uppskattade. När jag tänker på min relation till ungdomarna så vill jag betona hur glada de är över att ha hittat en kristen gemenskap. Jag tror att det är därför gärna kom till gudstjänsterna för de ville höra mer och lära sig mer. Jag och Steffen brukade betona evangeliet, det vill säga
vad Gud har gjort för oss i och genom Jesus, hans död och uppståndelse. Jag upplevde att ungdomarna var ärliga. De sökte ärliga svar på livets kanske ibland svåra frågor. Och de hade förväntningar på sig själva att leva som man lär. Tyvärr blev vi tvungna att stänga ner kaféet i december. Och anledningen var att det stod i Kates namn. Och eftersom hon skulle flytta till Danmark med sin man Steffen så kunde hon inte stå som ansvarig längre. Vi såg ingen möjlighet att lämna över det till någon i församlingen eftersom det skulle riskera att skapa avundsjuka och splittring mellan kaféet och församlingen. Och som Kate sa, det är viktigare att församlingen överlever än att kaféet överlever. I kölvattnet av nedstängningen började församlingen besöka ett barnhem i närheten. Det gjordes tillsammans med våra tre danska volontärer och visade hur gärna flera av gudstjänstdeltagarna ville göra något för sina medmänniskor. Och det såg jag också den dag vi hade julfest för 80 barn från gatan tillsammans med deras föräldrar. Jag har ofta upplevt att jag har jobbat mycket för ungdomarna, men den dagen så gjorde vi det här tillsammans för någon annan utanför gruppen. Personer som verkligen levde ett utsatt liv. Och så gjorde vi det i bön till Jesus att han skulle välsigna. Och det var en god erfarenhet, en god känsla. En lite jobbig och tråkig aspekt av våra sista månader är att vi försökte lämna över församlingen i Pjora till en pastor. Men det fick vi ge upp innan det var klart. Så ser det i alla fall ut just nu. Om jag ska beskriva det med mitt mänskliga begränsade sätt att se. Vi hade olika planer för att få dit en pastor, men vi fick inte till det. Och sen kom corona ovanpå och ställde till det ännu mer. Det hade vi ju inte räknat med. Men jag är övertygad om att Gud som har sänt ut oss för att arbeta i hans rike, han har allt i sin hand. Han har aldrig tappat kontrollen hur mycket vi människor än kan tycka det. Idag finns det en tom lokal som inte används. Det finns ett tiotal personer som deltar på webbsända gudstjänster varje helg från Chiclayo, 20 mil söderut. Det är så nämligen i det peruanska samhället. Så har man fram till nu i dessa coronatider enbart fått vistas ute om man ska till sjukhus, apotek eller handla mat. Inga sammankomster har varit tillåtna. Man får inte ens prata med sin granne om man ska vara strikt. Stanna hemma, det är budskapet som har basunerats ut. För våra kristna syskon är situationen generellt sett väldigt svår. Många tvingas till dyra krediter för att kunna mätta sin familj. En stor risk för undernäring och svält. Skolorna är helt inställda detta läsår. Det skulle börja till mars och sluta till december. Barnen har förlorat ett helt läsår. Vad gör de här istället? Som ni förstår, förbönsämnena är många. Därför vill jag lägga på ditt hjärta. Be för de kristna som finns i Pjora att de ska få växa. Be att de ska få en fungerande gemenskap med regelbunden undervisning och nattvardsfirande. Be att de ska klara av de utmaningar som pandemin medfört för dem i deras vardag. Med drastiskt minskade inkomster och många gånger fasta utgifter som är svåra att komma undan. Och be att vi i ELM frikostigt hjälper dessa nykristna. Både med ekonomi och med personal. De här nykristna, de längtar efter att få växa som kristna och tillhöra en gemenskap. Och gör inte vi det, vem gör det då? Det finns inga andra aktiva samarbetsorganisationer. Så vi har ett stort ansvar i ELM att fortsätta driva detta. Tack så mycket. Stort tack Håkan för den inblicken. Vi ska förflytta oss några timmar söderut och då kommer vi till Chiclayo. Där bor Hjalmar och Lisa Unosson sedan en tid och de är nu hemma på mittperiodsvistelse. De har kommit lite drygt halvvägs i sin tjänstgöringstid och är hemma i Sverige. De ska få lov att berätta lite om arbetet i Chiclayo. Tack för det.
Härligt att få vara här och berätta om vårt arbete. Vi har ju då bott, jag och Lisa, 1,5 år i Chiclayo sedan januari 2019 och är halvvägs. Vi har våra barn Erik som också är 5 år som är passas nu av sina farföräldrar och Anneli 2 år som vi också har på med oss. Glädjeämne vill säga något och sen lite om utmaningar. Glädjeämne är ju att ELM har ju varit aktiva i Chiclayo, Perus fjärde största stad i norra Peru i 25 år. Och vi skördar frukterna av det på det sättet att det finns en självständig kyrka. Vi har mer av ett partnerskap till kyrkan än att vi är föräldrar. Och vi kan gå in i ett arbete som bland annat Håkan och Sinni och många andra missionärer som har varit där har bidragit till. Jag har också haft glädjen av att ha Håkan och Sinni som kollegor och all den erfarenhet som de har då från Chiclayo och från deras tidigare perioder. Det har vi dragit stor nytta av och det har fått betyda jättemycket för oss. Så det är en glädje. Det är också en glädje i att se att det arbete som ELM har bedrivit där har förvandlat människor. De nationella pastorerna som är i de tre församlingarna som finns i Chiclayo, den lutherska kyrkan i Chiclayo, är ju också ett resultat av missionens arbete. Så att det är människor som tjänar och som vill berätta om Jesus och som vill ge vidare det de själva fått ta emot som nu också finns och tjänar i kyrkan. Och det är någonting som vi kan, som kommer med ett kort perspektiv av 1,5 år som boende i Chiclayo kan se att här är vi bara en i raden av många tidigare tjänare. Det har också varit en glädje för oss under den här tiden i Chiclayo att märka att det är rätt så lätt att få kontakt med folk i kyrkan. Det är lätt att få folks förtroende. Och det tror jag också att vi surfar ju på tidigare missionärer. Vi kommer som missionärer och då vet de att de har erfarenhet av att man kan lita på missionärer och ge sitt förtroende till dem. Och det är ju härligt för oss att få uppleva det. Vi jobbar ganska mycket då med att samtala och stötta de här pastorerna och deras fruar som ju också är väldigt aktiva i kyrkans arbete. Och vi upplever att vi har fått väldigt god kontakt med dem generellt och det känns väldigt roligt och meningsfullt att få vara ett stöd för dem eftersom det är de som är på plats och alltid kommer vara kvar och vi är där ganska kort tid. Så det känns väldigt meningsfullt och kul att få stötta dem och förhoppningsvis kunna vara medvandrare med dem ett stycke på vägen. En annan sak som vi har jobbat med som har varit roligt är att vi har haft en vi brukar kalla det en familjekurs. Det är en kurs som har tagit upp ämnen kring äktenskap och föräldraskap och konflikthantering och förlåtelse. Den typen av teman. Det är en kurs som vi har hållit tillsammans med en pastor och psykolog som har kommit från Lima, alltså huvudstaden i Peru. Han har kommit en gång i månaden och hållit en föreläsning och däremellan har kursdeltagarna haft ett material att läsa och jobba med själva. Det var roligt att se att det var väldigt stort intresse för den här kursen i början. Det kom väldigt många, närmare 50 personer och skulle vara med. Sen har visserligen en del fallit ifrån, men det finns ändå en grupp av cirka 20-25 som ändå har hållit i och är engagerade. Vi har på grund av corona då tyvärr inte heller kunnat slutföra den här kursen, men det har ändå varit roligt att de här teman också har förts upp på som mer aktuella och vi har kunnat liksom påbörja ett mer konkret arbete med de temana. Och eftersom kyrkan är mer självgående, det är inte så att vi måste vara närvarande en söndag för att gudstjänsten ska bli av, så har vi mer kunnat föra in och kraftsamla kring de här viktiga teman som relationer, stärka äktenskap och föräldraskap. Och denna kursen har ju då varit ett redskap både för att tydligt trycka på att detta är viktiga ämnen och också för att
det blir ju ett anledning för församlingsmedlemmar att börja prata om dessa frågor. Så att det för upp det på dagordningen. Även om där finns pastorer och enskilda som har intresse, så har vi liksom ännu mer strukit under vikten av att jobba med relationer. Och det har känts väldigt meningsfullt, och vi har också kunnat erbjuda och trycka på att vi också gärna har enskilda samtal om det är människor som vill det. Och det har ju funnits några stycken. Det tar ju tid att bygga förtroende och förstå vad vi är för filurer och man kan prata med oss. Men det har ändå funnits människor som har sökt upp oss, både par och enskilda. Och det är ju något som ger oss oerhört stor glädje och meningsfullhet. Att vi kan få samtala och få vara ett bollplank, ett stöd. Vi får be tillsammans. Just det, och ytterligare en sak som ger glädje, det är ju att se att församlingarna har ju ett stort kontaktnät. Inte minst till alla dessa barn som lever runt och i närheten av kyrkan. Så att när det ordnas lägerdag eller om temadagar eller har söndagsskola, så kan man kan det komma många barn, och det är många som kommer innanför kyrkans väggar och blir liksom familjär med personerna, och också få höra om Jesus och Bibelns berättelser. Och det ser vi också som en stor glädje, och det är någonting som sker utan att vi behöver medverka. Ja, fast det är ju så att det är mycket som hänger på pastorsparen och deras familjer, och det är ju klart en av utmaningarna att det är få som gör mycket, men det kan vi också känna igen kanske här från Sverige ibland. Ja, men det är verkligen ett glädjeämne att se att kyrkan har så pass stort kontaktnät, men det är också en utmaning i detta att få, för kärntruppen som gör allt jobb, det är ändå en ganska liten grupp liksom. Och det hade varit härligt att se att det blev fler, för det hade varit mycket lättare såklart. Men en annan sak som är härligt och som ger oss glädje också är ju, och för oss själva personligen också, att få se och uppleva och lära oss av de här församlingsmedlemmarnas gudsförtröstan. För de har att verkligen lägga sitt liv i Guds händer och hoppas och vänta allt gott från Gud, och att Gud verkligen tar hand om en på konkreta sätt. Tycker vi märks tydligare där än vad det många gånger gör i Sverige. Och det är ju väldigt glädjande att se, och något att lära oss av också. Vi. Några utmaningar är ju att fortsätta det arbete som görs för att föra ihop de här tre församlingarna till en kyrka som där man kan samarbeta, ta hjälp av varandra och känna en samhörighet. Det har hänt mycket, det har vi förstått på inte minst Håkan och Sinni som har sett 20 år bakåt, men vi vet också att det finns spänningar, det finns konflikter och personliga motsättningar som gör att det lätt blir uppdelat snarare än gemensam kraft. Så det är en utmaning. Och även pastorerna, de tre nationella pastorerna som är anställda på halvtid, en för varje församling, där är också ett ständigt behov av att få dem att dra nytta av varandra, för de sliter och är på ett sätt mycket ensamma i sin roll. Men det kan också ibland vara svårt för dem att dra nytta av varandra. Och där behöver de, tänker jag, ELM och missionens hjälp att samarbeta. Ja, och som vi var inne på innan, just det här med att kärntruppen i kyrkan är relativt liten. Det vi också ser är ju att det är få, och det är få hela familjer i kyrkan, och det har ju kyrkan själva sett, och missionärerna, tidigare missionärer också. Det är därför vi också har skickats ut på just ett, för att driva ett familjeprojekt. Men det är en utmaning. Det finns få som kommer som är hela familjer i kyrkan, och det är, ja, vi jobbar ju med visionen stabila familjer ger en stabil kyrka. Så att kunna, det är också en utmaning som vi jobbar med, att kunna få fler stabila familjer i kyrkan, just för att den ska hålla mer i längden. Ja. Och här var ju Håkan inne på det till sist. Det är en enorm utmaning i pandemins spår.
Peru har ju haft ekonomiskt uppsving. Många har lämnat en rejäl fattigdom under de senaste 2-3 decennierna. Och nu har de kastats tillbaka 30 år. Liksom. Så det är jättemånga som nu får kämpa mer för att överhuvudtaget få mat och få det liksom mest nödvändiga. Jag ska inte säga att det generellt är någon svält för det finns mat, men det är en kamp som är ännu mer intensifierad. Och i det så blir det en utmaning för oss. På vilket sätt kan vi hjälpa framöver och på vilket sätt, vilka är våra uppgifter när vi kommer tillbaka om några månader? Vad ska vi då göra? Vilket sätt ska vi bidra? För spelplanen har totalt ändrats. Så ungefär där är vi och där är väl kanske inledningen till ett samtal. Ja, tack så mycket. Stort tack Lisa och Hjalmar för den inblicken i er vardag. Tack för det ni har bidragit med. Och tack, nu vänder jag mig till er. Tack så jättemycket för er med liksom unika perspektiv. Jag läser om det, men ni har verkligen funnits med där. Och jag tänkte vi kanske skulle, ja, först så tänkte jag på när jag har lyssnat på er och också när jag pratade med våra vänner i Främrasen här tidigare under dagen, så tänkte jag på det att nöden och nåden verkar ligga så pass nära varandra på något sätt när man arbetar ute på fältet. Det är åtminstone det som jag hör, de här reflektionerna som jag gjorde. Men jag tänkte på det som ni var inne på nu här. Ni nämnde lite om hur livet har påverkats i Peru. Och jag är väldigt intresserad av att höra lite om hur det har varit i Peru. Och sen kan vi också höra lite om hur det har gått i Kenya. Vill ni fortsätta lite på den tråden? Hur har pandemin påverkat egentligen livet i Peru? Det har ju, om jag ska börja, det har ju gjort att men alltså hela samhället har stängt ner och att det är ju strikt karantän fram till nu den 1 juli, över 100 dagar av strikt karantän, och folk har inte kunnat arbeta. Och i Peru så är det ju 70% som livnär sig i den informella sektorn där man liksom utanför den registrerade arbetssektorn så att säga, där man behöver jobba varje dag för att få ihop till mat. Och då förstår man att över 100 dagar av karantän och inte kunna arbeta, ja, påverkar ju det ekonomiska och gör att människor är skuldsatta och fattiga på ett helt annat sätt. Och sen, vad ska jag mer säga? Jag tänker att det har orsakat väldigt mycket oro och rädsla. Just det. Hos folk. Det tycker jag vi har sett också bland våra kristna syskon som vi sa innan, som ju ändå har, menar, de förtröstar på Gud verkligen, men även där syns det, därför att man har inte pengar till sjukvård. Sjukvården är jättepressad och man blir ju väldigt rädd för att få covid, och det förstår man ju. Det är ju inget konstigt. Men det märks att människor, ja, det blir ju en stress att gå runt och vara så orolig och rädd hela tiden, som jag upplever att många är. Ja, 100 dagar av karantän, det är mycket. Alltså vardagen har ju förändrats till viss del för oss också, men det går ju inte att jämföra. Kerstin, berätta lite, hur har det varit i Kenya? I Kenya var det först inte så många smittade. Man stängde skolorna med en gång så fort det första fallet var känt. Och sen rätt så snart stängdes Nairobi, Mombasa och Mandera uppe mot Somalia. Stängdes för ut- och inresa för att förhindra smittan då. Sen har man haft en ganska intensiv smittspårning. Och alla som på något vis har varit i kontakt med någon som är positivt, alltså smittad, har satt sig i karantän. Men på landet där jag bor, ute i bushen lite grann, märktes det inte så mycket. Man skulle ha ansiktsmask alltid ute på allmän plats, i supermarket och på när man reser. Så att det blir en påminnelse också för en själv. När man går ut och grinden, på med masken. Så. Men vad jag vet så har det inte varit några smittade. Men det kommer ju, nu har det ökat rätt så mycket de senaste veckorna. Så att det kommer ju. Men det har ändå hållits på en ganska måttlig nivå. Nu har man öppnat Nairobi och Mombasa och Mandera. Och presidenten sa att vi kommer hålla koll på det här. Vi ger det 3 veckor.
Och det hänger på var och en att man nu ser till att inte smittan sprids så att vi inte kan hantera det. Mm. Sjukhusen har ju, de har ju lagt in på isoleringsavdelning alla som är positiva. Men samtidigt många lever ur hand. Hur ser ni framför er egentligen att livet kommer att te sig här den närmaste tiden? Och vad kan egentligen, framförallt kanske då de nationella kyrkorna, på vilket sätt kan de vara ett stöd för sina medlemmar och för de kringgivande samhället den kommande tiden egentligen? Jag kan Vill du börja med att säga att i Kenya så har ju gudstjänster och samlingar varit förbjudna. Nu har det getts ut ett direktiv där kyrkoledare ska säga hur man ska göra. Så man får ha max 100 personer åt gången. Det får hålla på max en timme. Och så ska ju då de i kyrkan se till hur folk sitter. Barn under 13 år och vuxna över 58 får inte delta. Mm. Och på de villkoren ska man då kunna ha och öppna gudstjänster igen. Mm. Så det är positivt, för det betyder ändå mycket. Här hemifrån har vi internetuppkopplingar. Man kan se på gudstjänster hela dagen nästan på sitt eget språk. Men så är det ju inte i Kenya tyvärr. Det finns en del, men inte alls på samma sätt. Mm. Håkan, vad ser du framför dig? Nej, jag tänker en annan sida. Kanske inte så mycket framåt, utan mer liksom man ser det här med förtroendet för sjukvården är ju väldigt lågt. Man har ju inte alls den kapaciteten i landet. Att, i Sverige har vi ju en enorm teknisk och en stor resurs och kapacitet att ta hand om våra sjuka, men det har man inte i Peru. Där är man vill inte flytta, för man vet att kommer du in till sjukhus så kommer du inte ut härifrån levande. Och därför så stannar man hemma. Så att det är också en annan sida, du var inne på det Lisa, det här med rädsla. Ja, precis. Det är otroligt mycket. Och just det här med karantän, att vara innestängd så pass länge, det går inte riktigt att förstå det. Alltså det är någon form av husarrest. Alltså. Eller det är husarrest, bokstavligt talat. Jag skulle säga, nu hörs jag kanske, nu ska jag säga att kyrkan kan ju bidra med att man kan samla de kristna till att stötta de som är mest utsatta. Och att se vilka människor som behöver hjälp och komma dit med mat och ett handtag. Och där tänker jag att där är ju en villighet till att hjälpa. I många församlingar där finns ett kontaktnät, och pastorsfamiljerna skulle jag säga, de är ju nyckeln i det, i alla fall i Chiclayo, till att nå ut. Så det finns möjligheter att hjälpa, för de kommer ju vara, behoven kommer vara enorma, och även pastorsfamiljerna själva sliter ju med samma sak, att få ekonomin att gå ut och annat. Så att det är enorma möjligheter, ser jag, men det kommer ju fortsätta. Jag menar, nu är det ju så att inrikesflyget har precis kommit igång, och då ska man både ha ansiktsmask och visir för att när man under resan för att åka, plus olika hälsodeklarationer och annat. Så att det är ju enorma krav, och det ser jag ingen riktig ände på i närtid. Mm. Utan det kommer vara en mycket mer kontroller och mycket mer omständligt allting. Så, det tänker jag. Men kyrkan har en viktig roll, och det finns möjligheter, men det kräver ju också någon form av samordning och resurser. Jag tänker också att vara den här rösten som påminner på något sätt om att covid är inte det värsta i livet. Eller liksom det finns något som är, alltså det finns någonting mer liksom, för att vi drabbas ju så lätt av rädsla, och det kan vi nog alla känna igen, men det är så viktigt att få bli påmind ofta om det där att jag behöver, Jesus har sagt du behöver inte vara rädd, och jag behöver inte vara rädd för covid heller, och det är, även om jag skulle få covid och dö, så behöver jag ju ändå inte vara rädd, och det tänker jag är så viktigt att få bli påmind om det. Jag tänker också på hur kyrkan har hur vi har hört från de här i Chiclayo, hur de har bett liksom. De har bett så mycket, särskilt i en av församlingarna i alla fall. Så liksom har de haft sådana bönesamlingar och, ja, för att be för situationen. Och det är ju väldigt viktigt, och det är också något inspirerande liksom. Så. Ja, fint. Ja.
Nej, det är verkligen en speciell situation och det har ju blivit en annorlunda vår för oss alla på olika sätt. Men det är fint att ha er här. Tack så mycket för att ni har varit med under den här kvällen. Vi har ju en kampanj som pågår just nu. Vi kallar den för Stöd i nöd. Och ni har bland annat spelat in en hälsning till oss där. Alltså, det är väl mest en retorisk fråga, men säg någonting om vad finns det för behov egentligen i de olika länderna. För vi samlar alltså in pengar under juni och juli som vi sedan kommer att skicka vidare till de olika kyrkorna som vi samarbetar med. Ni kan väl säga någonting bara kort om behoven som den här insamlingen är tänkt att hjälpa. Ja, det finns ju väldigt många fattiga människor som... Det finns väldigt många fattiga människor i, som Lisa var inne på här, som församlingarna känner till och som de har möjlighet att få vara, så att säga, få gå med den glada budskapet med ett evangelium men också med en fysisk hjälp. För jag tror att det är viktigt att det finns i de här tiderna att man har möjlighet att inte bara vara teoretisk utan att det får finnas en konkret sida av det också i en praktisk hjälp. För det jag är hungrig idag, va? Och folk många gånger är människor väldigt tacksamma också för den hjälp de får, det lilla de får. Mm. För det är kanske ingenting man inser att det här var jag inte värd, men tack så mycket. Och sen är det ju så också att församlingarna där ute har ju inte den backupen liksom, de har inte sparat i ladorna på det sättet, utan det är ur hand i mun så att säga. Och då är det som ELM i Sverige kan bidra med avgörande för att kunna få visa i handling. Så ge frimodigt. Tack, jag tror att vi avrundar där. Vill du veta mer om kampanjen så kan du gå in på elmbv.se. www.elmbv.se så finns mer information där. Nu ska vi göra oss redo för att få lyssna till två sånger till av Anna Nord. Och hon kommer också att dela ett vittnesbörd så hon ska få komma upp här och komma fram. Och sedan så efter det så ska jag knyta ihop säcken och avrunda kvällen. Tack så jättemycket för att ni har bidragit. Och vill ni höra mer från Lisa och Hjalmar så kommer det ett inslag med dem på Glada Nyheter på ELM Syds YouTube-kanal under de kommande veckorna. Så det kan ni vara med på. Tack så jättemycket för era bidrag. Nu lyssnar vi till Anna. Gitarren har stämt om sig lite, men jag kör ändå. Tu voz me llama a las aguas donde mis pies pueden fallar. Ahí te encuentro lo incierto. Caminaré sobre el mar. Y a tu nombre clamaré. En ti me
ojos fijaré. En tempestad descansaré en tu poder, pues tuyo soy hasta el final. Tu gracia abunda en la tormenta, tu mano, Dios, me guiará. Cuando hay temor en mi camino, tú eres fiel y no cambiarás. A tu nombre clamaré, en ti mis ojos fijaré, en tempestad descansaré en tu poder, pues tuyo soy hasta el final. Que tu espíritu me guíe sin fronteras, más allá de las barreras, a donde tú me llames. Tú me llevas más allá de lo soñado, donde puedo estar confiado al estar en tu presencia. A tu nombre clamaré, en ti mis ojos fijaré, en tempestad descansaré en tu poder, pues tuyo soy hasta el final. Jag är inte någon så äventyrlig person. Jag föredrar det som känns hemma, det som är lugnt och som jag känner till. Men under mitt liv så har Gud kallat mig ett antal gånger verkligen ut ur min bekvämlighetszon. Och i de stunderna så har jag verkligen haft privilegiet att få känna frid och få känna mig lugn inför att tacka ja till sådana grejer. Och när jag fick frågan att åka till Paris så var det inget undantag, utan jag kände direkt samma dag som Håkan frågade mig, så kände jag att ja, dit ska jag, det här ska jag göra liksom. Och det är klart att vissa saker kändes osäkra, men jag tvivlade inte på att Gud skulle fixa det. Om han kallar mig så får han utrusta mig och han får fixa med alla omständigheter. Och jag kan verkligen se hur Gud åren innan jag åkte till Paris verkligen fick utrusta mig för de uppgifter som jag sen skulle ha när jag var volontär. Med tålamod och med undervisning och möte med olika sorters människor. Det känner jag verkligen att jag hade nytta av. I vårt samhälles ögon, och kanske de som inte tror på Gud, så kan det ses som ett slöseri att jobba ett år utan att få lön liksom. Men jag känner verkligen att jag har kommit hem efter det här året med så mycket mer än det man kan köpa för pengar. Jag har erfarenheten av att bo i en annan kultur. Och särskilt här i Sverige kan det vara väldigt viktigt, eftersom
vi är mångkulturellt. Och jag har lärt mig hur jag kan anpassa mig och skapa mötesplatser med andra människor som inte riktigt tänker som jag och inte har samma uppväxt och värderingar och tankar. Och jag har också verkligen fått en tacksamhet till allt det som jag har här i Sverige. Den trygghet och den framtid som jag vet att jag har. Vilket jag verkligen har fått se inte är en självklarhet för alla. Och jag har också lärt mig mycket mer att leva i enkelhet och vara nöjd med det jag har. Och sen har det också blivit tydligt för mig vilka mina gåvor är. Var jag är extra stark och vad jag kan bidra med. Och jag vet nu mer hur jag vill använda detta för att tjäna människor i min omgivning. Och jag vet hur Gud kan använda mig och hur han vill använda mig och det som han har lagt ner. En särskild upplevelse jag vill dela med mig av, det är de sista veckorna som vi satt i karantän i Paris. Och jag borde inte ha mått bra alls, för det var så osäkert alltihopa. Jag bodde liksom 2 veckor i vardagsrummet hemma hos Ekströms. Det var trångt och det var varmt och våra flygtider ändrades hela tiden och vi visste inte när vi skulle komma hem. Och jag vill ha kontroll, jag vill ha koll på läget och jag har väldigt mycket behov av att ut och röra på mig, känna mig fri och så. Men jag upplevde verkligen att Gud gav mig det jag behövde då. Och han gjorde inte bara tiden då uthärdlig, utan jag kunde faktiskt trivas de sista veckorna i Paris. Och det var jättestarkt för mig verkligen. Och jag känner att jag har fått mer förståelse för vad Paulus skriver i Filipperbrevet. Vers 4, 12-13. Jag kan leva enkelt, jag kan också leva i överflöd. Med allt och med alla förhållanden är jag förtrogen. Att vara mätt och att vara hungrig. Att ha överflöd och att lida brist. Allt förmår jag i honom som ger mig kraft. Att omständigheterna var verkligen inte bra. Och jag trodde inte att jag skulle fixa det. Men det gick jättebra verkligen. Och jag är så oerhört tacksam för det. För att då fick jag ändå inte bara en dålig avslutning på allting. Utan det blev bra ändå. Jag vill verkligen säga tack till alla som har gjort det möjligt för mig att åka ut och vara volontär. Det har gett mig så otroligt mycket. Och jag hade tänkt avsluta sjunga en sång. Men gitarren är väldigt jobbig. Kan du stämma om? Så. Min kille ska hjälpa mig att stämma om gitarren. Sången jag tänkte sjunga nu till sist handlar om
Jesus, att det är honom som vi tillhör, det är honom vi sjunger för, det är honom vi beundrar. Och hur stor han är. Men så också handlar den om att han ska leda oss vidare, att älska andra. Och det är det som är missionen, att ja, men vi utgår liksom från Jesus, vi börjar hos honom och sen får vi ta vidare det till de andra. Vi kör ändå. Ja. Väder och vind påverkar också. Det påverkar också instrument. Vi avbryter där och så får vi spara helt enkelt den. Så får vi spara den sista sången till ett annat tillfälle. Anna, tack så jättemycket för att du har sjungit för oss. Tack för de fina sångerna. Tack för det du berättade. Och nu tittar jag visserligen in i kameran, men jag vill säga till alla er som har varit med här framme. Håkan, Lisa, Hjalmar, Anna och Kerstin, tack så jättemycket. Och Stefan, tack så jättemycket för det ni har bidragit med. Tack så mycket för det ni har berättat om för oss. Och tack till alla er som har följt det här hemifrån. Tack för att ni följer med. Tack för att ni bär oss och våra utsända i era böner. Tack för att ni ber och engagerar er, intresserar er, ställer frågor. Tack för att ni ger och stödjer. Vill du ge en gåva i kampanjen Stöd i nöd så går du in på hemsidan elmbv.se. Där ska det finnas en stor bild på första sidan som du kan klicka dig in på. Och så finns det mer information om hur du ger en gåva. Och så kan du märka din gåva stöd i nödhjälp, tror jag att det ska stå. Nödhjälp. Det finns information om det. Vill du ge en gåva i allmänhet till Elim Riks så klickar du på en blå knapp uppe i högra hörnet på hemsidan. Ge en gåva så finns det information om det där. Nu har ni fått följa med på den här utlandskvällen. Imorgon så är det Elim Syds sommarmöte. Det börjar 9:30 här på Elim Syds hemsida. Och ni kommer få mer information från ELM klockan strax efter klockan 2. Då kommer det vara lite bredare utblick på ELMs verksamhet. Vi kommer få höra om lite olika delar från ELM. Stort tack för nu. Vi avslutar det här i en bön. Käre gode himmelske far, tack för att vi får lov att stå i din tjänst. Tack för att du är den som har dött för oss. Tack för att du har uppstått för oss. Tack för att du har oss i dina händer. Vi vill be för våra utsända. Vi vill be för de vaken och vi vill be för våra samarbetskyrkor, för församlingarna och för alla medlemmar och våra medmänniskor. Vi ber dig att du leder, hjälper och välsignar. Vi ber dig om beskydd för vår värld under den här pandemin. Och framförallt så ber vi dig om att du ska kalla på människor så att de får höra din kallelse och ta emot Jesus som sin vän, sin herre och sin frälsare. I Jesu namn. Amen. Så tack för att ni var med oss ikväll. Imorgon igen 9:30 börjar Elim Syds sommarmöte. Tack för nu.